Last question. Are you a man or a woman? Jag behövde det där. Och det är en anledning. År 2009 så gjorde jag en video där jag pratade om varför jag tycker att Digitalbox är dålig. Du kan inte byta kanal med din vanliga fjärrkontroll i din TV. Du har en extra kontroll där du byter kanaler i din Digitalboxen. Jag menar, varför måste jag göra det? Jag kan ju byta kanal med min vanliga kontroller. Och varför måste jag höja och sänka ljudet med den? Jag behöver inte göra det. Jag höjer och sänker ljudet med min vanliga TV. Det var faktiskt en komplicerad enhet som gjorde att vi var förvirrade över hur det funkar. Men sen efteråt så löste de det till slut och nu har vi sett alla tv-apparater tillverka för att få in de här digitala kanaler så att vi slipper ha de här boxar. Så varför vill jag göra det här tredje gången? Jag kan inte släppa över det! Jag menar, det finns ju mycket problem med de här digitalboxarna som stör mig. Jag menar, nya boxar kommer, men de blir ju aldrig bättre. Och jag har sett många användare, verkligen många användare. Alltså de använder ju det även om de har skaffat en ny TV som de kan ju få in digitala kanaler i det. Och här kommer det någonting som jag är jättebesviken. Att var du än bor så kan du inte koppla in en kabel in till TV. För att alla hus som byggs just nu har ingen installerad kabelvägg. Och detta innebär då att då måste du titta på ett annat sätt. Och då måste du ha box till det. Och jag skyller på IPTV, för det är ju de som har förstört de här tv-upplevelser som vi har varit uppvuxna med. Och ni undrar varför vi ska skylla på dem? Sätt er ner så ska jag berätta. Innan vi ska prata om huvudämnen så vill jag lägga till en sak när det gäller digitalboxen. För jag hade tagit upp det mer än 10 år sedan när jag pratade om varför de är dåliga. Vad jag riktade mot var digitalboxen själv. När det gäller att kanaler som går digital, det är inte dåligt. Det fanns ju mycket förbättring när kanalerna gick digital, som att bild och ljud blev bättre, att det var mer interaktivt som TV-guide och det har möjlighet att uppgradera kanalerna bättre som HD-kvalitet, så länge det inte handlar om avgift. Därför vill jag lägga till några saker som jag inte hann säga. Låt oss ta steg för steg hur du ska sätta upp för att titta på TV via box. Först måste du ha ström för att få liv på era apparater. Sen kopplar du in kruten som antennsladd. Och sist kopplar du in ljud och bild från boxen till din TV via HDMI. Eller SCART om du har en gammal TV. Det är problemet och jag har 3 saker. Först att digitalboxen kör på ett eget ström. Så känns det inte som att det är miljövänlig, för om du har ström både på TV och boxen så dras det mer el än vad man har tänkt sig. Det förklarar saken varför vi får höga elräkningar. Andra, när du tar upp fjärrkontrollen till TV och stänger av så är TV avstängd. Men inte digitalboxen, för där måste du också stänga av. Jag menar, det är inte roligt. Ska jag hålla reda på 2 saker nu för tiden? Om jag stänger av TV så vill jag att det ska vara avstängt, inte stänga av digitalboxen och sen TV. Det tycker jag är jobbigt. Sen det tredje, för att du ska få ljud och bild så måste du offra en uttag om du ska titta på TV. Alltså har du inte en extra plats för andra enhet. Det har jag tänkt på. Vad händer om du har en TV som bara har en uttag för ljud och bild? Tänk om du har en DVD-spelare, Blu-ray, mediaspelare eller en TV-spelkonsol. Ja, då har du inte möjlighet att använda dem om du ska använda det för att titta på TV. Så det betyder att jag behöver switcha bakom TV på det du vill använda.
Men det blir ju jobbigt att bara gå bakom den trånga TV och sen byta kabel. Men nu kommer vi till IPTV och vad är det som skiljer sig med de här vanliga som vi brukar använda? När vi tittade på TV så har vi ju använts av en antenn eller satellit och den har ju funnits sedan så länge TV fanns. Men problemet med det är att för att vi ska titta så måste den rikta åt rätt håll för att vi ska få in de här vågorna till masten eller parabol. Därför har vi faktiskt upplevt med de här brutiga bilderna och de här glitchiga pixlar nu när vi har använt digitala kanaler. Men för IPTV så är det en helt annan story. För där används av internet för att du ska se på de här TV-kanaler. Och det låter faktiskt en bra idé, eller? Eller? För att du ska se på IPTV så ska man koppla in nätkabel från bredbandet och sen till boxen. Sen får ni se till att bredbandet funkar och har en stor kapacitet. För är det låg så kan den inte klara av att ta emot. När allting är klart så är det bara att börja titta på TV från den abonnemang du har. Och det bästa är att erbjuda att hyra filmer från deras filmbutik. Så varför är inte detta en bra idé? Jag menar, du kan göra mycket mer med de här IPTV som att hyra filmer och så ser du det direkt. Medan vanliga TV erbjuder text-TV som min farfar fortfarande använder. Det finns faktiskt en poäng över det. Och det viktigaste är ju med detta är att när det kommer ett nytt system så brukar ju enheter som vi vardagligt använder, de brukar ju inte ens vara redo. Så därför så brukar de börja med att sälja en tillägg som digitalbox för att få ut de här nya systemet. Så när digitala sändningar kom ut i slutet av 90-talet så tog det ju 10 år innan vi fick se den första TV-apparaten ta emot digitala kanaler. Men IPTV som kom först 2005, som man måste ha en digitalbox till, så har det gått mer än 15 år och vi har inte sett någon TV-apparat köra i det systemet. Så varför är det så och varför funkade det med det förra? Jag har inget svar på detta. Men jag har en teori över varför IPTV aldrig kom till våra TV-apparater. Med det vanliga digitalbox, när digitala kanaler började sända, så var det uppbyggt med hård och mjukvara. Eftersom kanalerna bara sänder ut med vågor via antenn. Därför är det enklare att tillverka TV-apparater som kan ta emot digitala kanaler utan box. Men med IPTV, eftersom kanaler går via internet och då strömmar man detta med datasändningar, då är det bara hårdvara som är uppbyggd, för mjukvaran görs av TV-leverantör. Det är därför när vi navigerar bland menyer ser det ut som att det kommer från den abonnemang du använder för att få det bästa upplevelse. Och därför har vi inte sett TV-apparater tillverka med IPTV. För om de skulle göra det så måste de skrota deras mjukvara som de har spenderat mycket på för att det ska funka. Och så måste de ha samarbete med leverantörer. Så detta betyder att det bästa man kan titta på TV direkt är att koppla in en antennsladd. Men jag vet att det inte alltid är svaret. Jag menar, man måste ju gå vidare med livet. Man kan inte bara gå tillbaka till en sak som ser så gammalt ut bara för att det funkar. För när något är nytt och att det inte funkar från början så kan det ju bli bättre senare. Jag menar, minns ni när TV fick ju HDMI-porter så att du kan koppla enheter till TV som visas i HD? Innan det hade vi ju skatt för att koppla enheter. Och när vi inte hade behov med det efter HDMI så tog de bort det. Och det var faktiskt en bra sak. För utom de här gamla enheter som jag har som inte går att koppla till nya TV-apparater. Men vi gick vidare med det. Och låt mig berätta att när jag upptäckte digitalkanalerna först som man behöver en digital box, så trodde jag att vi kommer att leva resten av vårt liv med det och TV kommer att vara som det är.
Men när jag såg möjligheter efter bara några år så kan jag ju pusta ut. För då får vi ju det som vi har varit uppvuxet med fast vi kör på ett annat system. Och därför så tycker jag att IPTV misslyckades. För jag har inte sett något tv-apparat ha det systemet. Så om IPTV är inte vårt nästa upplevelse, vem kan göra det? Den förändringen är ju här. Och du tittar på det redan just nu. Som vi alla vet när vi började prenumerera på olika streamingtjänster så är det som att vi vill inte gå tillbaka. När jag för första gången prenumerar på Netflix och har använt det 10 år så har jag inte ens kollat på någon av tv-serier eller filmer på en linjär tv-kanal. Ni hörde rätt, TV3. Det är vad vi vill göra. Att vi får välja själva över vad vi ska titta på utan att vi borde vänta tills det kommer i tid. Och just nu så börjar det öka mer streamingtjänster som HBO Max, Disney+, PSS+, och inte nog med det. På de vanliga playtjänster som SVT Play, TV4 Play och Discovery Plus så väljer de att släppa ut programmet tidigt samma datum innan det skulle sändas på kvällen eller bara släppa ut alla avsnitten så vi får binge-watcha hela serien. Men om du vill se linjär-tv så kan du ändå göra det på streamingen. För under året har SVT Play äntligen gjort om appen och att man har möjlighet att titta på vanliga linjära kanaler direkt. Och det finns också några abonnemangen som går över till att streama linjär tv utan att använda digitalbox. Det har ett paket som bara streamar kanaler och syftet med det är att den skulle användas att kolla på tv på vift från din mobil. Men det har även appen på tv-enheter som Apple TV och då kan man ju säga att du kan streama kanaler direkt därifrån. Men då måste du ha en funkade smart mediabox eller en funkade smart-tv. Och det här med smart-tv vill jag komma fram till. För när vi först såg, då tyckte vi att det var wow, man kan göra mer av den än att bara titta på tv. Men det har inte ju lyckats från början, precis som det här med IPTV. Som exempel, Philips TV som jag hade, så kunde man ju se på Netflix och YouTube. Men den har ingen HBO, SVT Play eller TV4 Play. Så där sket det. Så det enda om man ska ha nya appar så är det ju Apple TV eller Chromecast som gäller. Men de har ju förbättrats gång för gång. Men jag har aldrig sett någon funkade smart-tv tills just nu. Och förra året så köpte jag en ny tv som är nämligen en Sony Bravia. Och varför skaffade jag detta? För det har ju faktiskt Google TV inbyggt. Ja, alltså jag var inte ute efter något bra bild, bra ljud, storskärm, specialapportar, nej. Utan jag var ute efter en tv som funkar. Och efter jag har använt det här i ett helt år så tycker jag att det här funkar. Kanske jag ska prata om det. Så, Google TV är ett operativsystem som du kan hitta i några av smart-tv som finns. En av dem är såklart Sony. För er som vet om vad Android-tv är så är det ju samma sak. Men detta är en ersättning som gör smart-tv bättre. Med detta så rekommenderar de filmer och tv-serier som vi prenumererar på eller bara på vårt intresse. Du kan hitta massor av nya appar som är anpassade för tv via Google Play. Och så har du åtkomst till att styra ditt hem via Google Home. Jag har besök. Då ska jag kolla vem det är. Jesus! Men det som jag såg intresse med Google TV finns en anledning. Det finns en flik för live, alltså att i detta så visas det linjär TV beror på vad du har åtkomst från din abonnemang. Och det är vad jag verkligen vill se med IPTV för första början. Jag menar, TV ska aldrig kopplas med några andra enheter. Jag menar, det här är vad vi verkligen vill ha. Att vi ska ha ett system där vi kan se på TV som vi vanligtvis brukar göra, som vi har varit uppvuxet med. Och där är det enda som använder ju det. Jag har aldrig sett något annan modell ha detta system.
Men det betyder inte att det kan alltså stoppa oss från att se linjär-tv från alla playtjänster som vi har. Men detta kom inte först till tv. När de skulle få ut operativsystemet först innan de skulle lägga in till de här nya tv-apparater, så gjorde de en ny modell av Chromecast med en fjärrkontroll som har Google TV installerat. Detta börjar kännas som Apple TV, men det bästa är att detta kan man ju skaffa om man vill ha detta operativsystemet till den tv man har, om man vill verkligen använda det. Men det roligaste är hur du kopplar in tv med om du ska se. Nu för tiden tillverkar de med Wi-Fi om du ska koppla trådlöst till nätet. Men alternativet är att du kan koppla tv med bredbandsuttag som jag vill se med IP-tv! Så där har ni det. IP-tv kommer nämligen att dö ut. För det har inte möjlighet att stoppa in i tv-apparater. För nästa system är ju förstås streaming. Men jag vill först säga att den är ju inte helt perfekt ännu. Jag menar, det är ju några saker som borde förbättra sig för att vi ska kora detta ett nytt sätt att titta på. Som det här. Hur ska vi titta på tv utan att det ska buffra eller påverka med bildkvalitet? Och hur ska vi hålla tv i topp så att det inte blir gammalt för snabbt, där vi blir tvungna att köpa en ny tv i kort tid? Det är sakerna vi vill verkligen se utveckla, och om Apple skulle göra en riktig tv, om de kommer göra det, så tror jag att det har en lösning om vi ska titta på tv utan att vi ska hamna i en problematisk situation. Vi har kommit så långt med tekniken, och än så länge så har vi det sättet att titta på tv, men det förändras vart 10:e år. Man skulle tro att tv kommer att försvinna helt eftersom vi ser på saker i datorer och mobiler. Men det är inte så, för vi kan inte titta på innehållet i en liten skärm. Vi behöver tv för att vi ska kunna se i en stor skärm om vi ska se på filmer med det bästa ljudsystemet, och även att alla andra ska kunna se samtidigt så vi inte behöver trängas med varandra. Så det är inte bara innehållet som ska förändras, utan det är ju nämligen tv själv. Avslutningsvis så kan vi avgöra med detta. IP-tv är ett system som kör på ett helt annat sätt, som gjorde att det kommer ju aldrig att tillverkas till de här tv-apparater. Detta betyder att det enda som aldrig har haft något problem, som har ju lyckats, som finns ju sedan startet och kommer att fortsätta att tillverkas än idag, och det är ju antenn. Men när vi har en funkade smart-tv så finns det ett möjlighet att det kommer att bli något. Men först så måste det bli bättre för att vi ska säga att det här är sättet hur vi ska titta på tv. Eller ska vi göra så här? Ta bort alltihop som tv innehåller. Och sen så kan vi ju göra så att vi kan göra portar så vi kan koppla digitalboxar. Eller kanske mediabox om vi ska bara streama. Jag menar, det hade faktiskt varit en bra grej. Någon måste investera det. Det finns ju en framtid över hur vi ska titta på tv. Och tänk om det skulle föråldras med detta. Jag vet, det hade varit möjligheter att göra det. Kan inte någon av de här företagen... Glöm inte att lyssna på mitt podcast som ni kan hitta på plattformar som Patreon, YouTube, Spotify och andra.